Nadie. Suda. Det är ju din brors son, eller systers son, eller vad kallar det? Det är pappor. Ja, det är pappor där. Nej, vänta nu. Det är inte vi än. Excellent. Då så har vi bästa hod och uttryck. Tack så mycket. Ah!
samma. Ska jag placera 4 eller 5? Placera gärna alla du, så jag får dela ut det som är att dela ut. Okej. I hvert fall placera 4 så får jag hålla. Katalog 19, bästa hanun, tränger du certifikat?